Man kanske kommer att kunna ratificera redan inom 2 veckor. Och det skulle vara den snabbaste ratificering som man har gjort i USA. Och det blir en väldigt stark signal till andra parlament att det är viktigt för USA att Sverige blir medlem. För att Sverige ska kunna bli fullvärdig medlem i NATO måste alla 30 NATO-länders parlament ratificera. Och hittills har 6 länder godkänt Sverige. Det är Kanada, Danmark, Estland, Island, Norge och Storbritannien. Igår fick utrikesminister Ann Linde besök av senatorer och kongressmän från USA. Joe Wilson tror att Turkiet kommer att godkänna Sveriges ansökan. I believe this will all be worked out, and at the same time, it should be in the interest of Turkey to have the significance of Sweden and Finland as members of NATO. Jag har goda förhoppningar om att Turkiets parlament också så småningom, nu är parlamentet stängt för sommarstängt till 1 oktober, men att man sen ska ha en positiv inställning.